Jag har lite tidigare tvivlat på att okej, men jag kanske inte kan göra det. Jag har inte så mycket erfarenhet. Jag har inte så mycket att komma med. Kan jag själv intala mig själv. Men här, för mig har det betytt att jag kan nu tro på mig själv mer. Se mina idéer som storslagna. Och så se att jag kan driva det. Jag kan föra det framåt. Men jag kan också våga fråga någon annan. Jag kan också våga misslyckas. Jag kan våga ta ett steg bakåt. Utan att tappa hoppet. Utan att tappa mitt eget förtroende till mig själv. Så det har mer varit en inre resa i mig själv. Och se vad jag kan bidra med. Och se att jag är den jag är. Och jag kan göra det jag vill. Om jag vill.